Holy shit! Ja, han borde säga ja. Bye! Ska du sätta upp plaffan ner, Levi? Let's do it. Okej, nu. Oh god, Mary bite me! Det rattar inte. Ja, ratche. Okej, kör nu. Did you die? Nej, shit. Åh, ett brasta vi med repair till inte. Dude. Oh. I did it! Jag brasta till inte vi med något jätte till inte. Jag vet inte vad man kallar det. De repairar bilarna vi. Det var det. Är det? Ja. Jätte till inte. Ja, vi måste få akkurst. We're not losing this. Enthusiasm. Jag bara typ 6 där 15 för. Get that ass. Enemy fast mover spotted. Over. Bro. You're benching. Fast mover spotted. Over. Hold it. Got it, Fríði. Åh, skjut det. Okej, jag färs. Och vi dödde näkra faktiskt. Men vi gör det där så tog där. I can take it again. Say yeah. We can take it again. Oh, song from it. Oh, okay. Jag skulle sluva på det. Det var ju asmål. Fuck! Så nästan. Yeah. Parkour. Ja, då åkte jag på ner. Tarma bara. Okej, get in here. Son of a Åh, bitch! en shoulder alltså. Oh, här var han. We can do this. You and me, buddy. Oh, hey David. Objective neutralized. Think with that? Yep. Tack på sokna fram helst. Jag har fram. Är det stanksöksen det? Jag haltar den. I'm been promoted! Come through. We have taken the objective. The objective is secured. I know, right? Clear in the area. Oh shit. För jag träffar snipern nu. Knuvan, Mr. Gans. Du Okej. kan inte göra det. Stå. Jag fick knivan, jag kom för då. Why not me? Yeah, you got this. In your face. Ow. I thought That is a parkour. that got to hurt. Someone die in there. Parkour, man. Good stilt. Okej, jag tror jag är för eller så. Åh, jag bränner, det tog mig slå. Ta i det, Nej, men du visste luva då, det visste det väl. Fire, die, kill people, man. Kör tills ner. Ah, nu är jag mer back där. Hey, up. Where's ass? Jag fick mannen, men... Ah! Sliva inte igen, kastar den över det under. Kill assist. Ska den spana där? Yeah, jag magde skåt. Shit. I got this for you, buddy. Give me the shit. Yeah. Load. We is near Marin. Ska jag göra något som jag har så fryi. Jag ska lära mig bruka så fryi. If I sonic point for you to take ammo. Det var Så kommer en annan in till ammo. Vad snart spart jag. Yeah, want this? I'm not in there. Shoot. Yeah, I can. Hey man. så kul det. Okej, kan inte det. Wow, det tips kött. Att det är... Hej! Okej, men en annan kommer jag akkurat skåda på en kramaten. Jag vet inte om man kan. Jag får tanks också. Jag måste inte spyrja där vi säger skåtgör, va?
han? Oh god! Yeah, I dör mer på vet du så. Vi går out där här Nickman. Jag får sätta Nickman. Fuck! No, ska jag spawna? Och du tar kastet det. Det regnar. Take their asses! Alright. Åh, snälla. Ah! Det är snä. Och så startar han för mig. Yeah, fortunately. Åh, det är dum det är hon bara nu. Det är samma score. Halta select. Objective secured. I repeat, objective secured. Kill 3 people. Ja. Yeah. I'm happy! Tar twice nu. Oj, knö mig ein! I can't forget shit. Oh! Vi bara tar igen det samma. Det är peaceful. Jag fick en trophy för det. Oh shit! Sånt där för det. Så jag inte touchar något ekuslut. En sötök där i en kniv står och hoppar i klej. Neutralize the objective. And shit. Oh, come on! Let's do this. Objective Men taken. jag stycker med. Åh, vi tar något snyggt nu. Åh nej, jag trodde det här skulle vänta. Super Fríði! Shit, tillsammans med Omander. Bara kör också en shit. Så taggar det. Jag tackar det. Right there. What? Ready bro, får jag tanks där? I repeat, the objective. Oh god, run. Syns som vi missar Sonic Loopers nu. Au. What the fuck? Fuck! Han drar ut nu. Ja, det där. Okay, we can get this, man. We can get this. I know man. Oh. Fuck! No. Okej, ett spel rätt så... Jag ger det. Objective. Det blir en! Jag visste det. Åh, vi missar allt bara nu. Jesus. Men här har vi det som är får i river. Ja, Vi tänker det rätt på. det. Så sa det tanks för ur bilen och bara vid. Inte tanks. Tanks vi kör faktiskt. Okej. Objective neutralized. Jag tror inte jag inte tanks är. Det är två Fríði! Yeah. Fríði, just... Go man. Let's go. Capture Blacker. Exakt det. Capture. Yeah, vi fick det! Ja. Nå, så bara till C, han gör. Åh, mina! Mina! Proceed with caution. Jag tog ju på. Han för... Vad är det? Double kill? Jag tänkte... Att det för custom motion. Men tänkte bara... Ja. Shit. Objective Men taken. fan! Oh, no, okej. Kelly me. Scott for mines. Färd första... Alltså, I don't know. Ja. Oh god! What the hell? No! Repair it. Fix the damn thing! Come on. Så fail like. We have lost the objective. Jag changed it, du kraschade då, eh? Objective. Stupid. Okej, checka mappen att du är vid någon sorts mini. Minecraft! Hey! För det... Nej, då. Nice. Det är mina. Enemy AT soldiers have been spotted in your area. Största. The objective has been secured. Nej, jag måste rädda rätt här nu. The objective has been Du kör ting ner till kans. Ting
inte flyr runt alla det. Okej, där flyr. Där flyr vi. Let's go, Fríði! Still win this. We are Russians! Det blir faktiskt. Fríði, goddammit! Kom nu! Ja, vi ska få det. Först... Det var ingenting kvar. Hade jag neckbase-poäng för att täcka flagg. Jag var en annan. Det är 2. Shit! Not man! Här är en! Fuck. Kört han till lite korvkök. Okej, kom börja. Här! Kanske? Fuck. What you Going got? on! Oh god, kill them! Got his ass! Okej, renn undan. Vänta, det vill du torsk, det är ett spill. Fuck! Oh, släpp på snipe power! Sorry, but du flazed the bit. Jag sniper där. Jo. Jag sa att det gick fint. Spana på ramar, jag får den värre till. Kom, jag får ränna på huvud. Vad är det? Okej, bara lägga bomb på det. This guy's going down. Här är han Neckby. Kvart. Här är Neckby döds. Vi har typ tvära dem och är en efter som dödlöf. Åkerbilar! Onkel Biler, alright? Han får gå in med oss. No! You're right? Cykla här. Nej, det var något intensa där. Det var Asian dude, Jimmy. What's new? Vi drar framför. Smell my ass! Jag kan faktiskt repair min CTOI, Levi. Ser du? Ja. Damn! Det blinkar. Yeah. Wow! Okay. Shit! Great timing. Let's repair it. I can't Åh, jag får en neckpoäng för det, Levi. Fänk. Vi kommer till 20 poäng för det. Dude, vi må... Okej. Hur ser mina nu i mappen? Alltså rejer något slut... Rejer något slut prickar. Just rejer. Let's repair it some more. Vi tar så vunnit det. What a red. Well-earned victory. Är det tanks? Hey, can I have a pickup? I don't know. Vad tanks kan presta? Åh, slash pass mig! Nöjd då? Nice. Hörru. Okej, fixa det. Au. Jag blev skotten. En sniper. Jag skottar den här. Oh shit! Yeah! We won? We did it! Yeah! We score så okej, man. As now 24/7. Oh. Level 3! Woo! Och jag fick partner camouflage. Cool. Private shit. Jag måste inte level till oss när. Yeah. Så ser det akkurat det är fight. Fuck yeah! No, det är inte mer. Det var awesome spel där. Det var awesome. Tant jag time var längt främst. Vit phone av där. Ja, teamwork.